Ja, det var ju bra. Ses på lag, kanske. Jag glömde bort den där chipsfingrar så gnuggar med ögonen och det svider som fan. Ja, jag med! Fan! Snälla tacochips. Det står tortilla chips. Cheese! Party size. Ja, det är ju jag också då, så det... Party size, de vägde med ett halvkilo. Ja, men jag är ju också party size, så vi är gjorda. Ja, just det. Nej! Nej men skojar någon. Min comment. Den där jävla kärringen går i ett jävla varuhus. Så ställer hon sig bredvid en kille och så skiter hon ner sig och lägger hon satsen på golvet. Sen går hon. Kolla själv! Jag ska kolla så. Kolla bajsklicken. Kan vi köra nu? Eller vart är alla svartskall noobs?